Bostadsbristen, det är ett av våra absolut största samhällsproblem. För många är det helt omöjligt att hitta någonstans att bo utan att betala miljoner som man skuldsätter sig för. Det här har vi en politik som verkligen gör någonting åt. Vi har lagt förslagen och fått igenom ett investeringsstöd som gör att vi kommer att börja bygga hyreslägenheter med ett tak för hyran. Vi har en politik som gör att storföretagen som bygger, byggföretagen, inte ska kunna tjuvhålla på marken och låta bli att bygga på planlagd mark av spekulativa skäl. Där ska man bygga och vi ska ha medlen att se till att det sker. Nu lägger vi ett förslag till och det är att vi vill införa ett 10-årigt stopp, ett moratorium på alla ombildningar av allmännyttans lägenheter, hyreslägenheter till bostadsrätter. Det får vara stopp för det här. Den politik som har drivit ut människor med låga inkomster ur innerstäderna, den politik som har segregerat våra städer, den politik som gör att det har blivit dyrare att bo för så många. Tillsammans så tror vi att den här typen av förslag och fler förslag som vi lägger verkligen kan innebära att vi bygger bort bostadsbristen och vi bygger mer jämlika, mindre segregerade städer.